Vill ju ha någonting roligare att köra med. Ja. Det är lite olja det kom från lådan. Det är det. Ja, och det såg jag på papperna. Ja. Att jag känner doften nu när det har okay. Börjat stå på avgasröret. Ja, jag kommer tillbaka lite då. Då var den ju tät, fullständigt tät några år. Ja, okay. Man säger att det är lite fuktigt längre fram. Ja. Men när jag började bussningen då droppade det ju ner ganska fritt. Ja, ja.